Vänsterlinjen, höger 6, höger 9. Tvåa försvaret, kanten försvaret, vi går bort upp i position. Två linjer bara då. Kommer bollen till kanten, kommer bollen därifrån. Då har vi den här utgångspunkten. Här måste ni kika upp på den kanten. Ska ni avgöra? Nu har ni en uppgift. Du ska snappa bollen. Ni ska upp i hoppskott och välja vem vi ska spela in. Lite på er. Då ser ni snabbt. Du måste gå till jobbet. Du ska ta bollen. Hur du gör och spänna in bollen. Och du ska ta sin kvar. Du ska stå här. Ja, det är där. Här tar du sig. Bollen är på den sidan. Du har säkert där. Du ska försöka snappa den bollen. Ställ upp till och avgöra. Så hoppar ni där. Ja, så rätt upp. Här går det. Avslut. Magnus Breder. På samma sida. Bra, samma sida. Hoppa upp och gör upp på den reklamvägen. Ja, på samma sida, kom igen! Nej, nej, hopp i luften, hopp i luften! Hopp, och hopppassningar! Bra, det var den andra varianten som skulle komma till sig. Men först, det var lite bra, men nu börjar jag, så är det bara du som ska ha oss som ska ta det. Vanliga 6-0 med defensiva tvåa utan vi vet vad motståndaren ska göra innan, ses på video och så står vi på träningen och nöter hur vi ska lösa det annorlunda. Ni som står på skott, om du spelar i första anfallet spelar vi första anfallet spelar vi vanlig 6-0. Som jag sa, vi blir gärna hängare på er position och håller med. Vi kör till platsskifte med vänster. Det är så du skulle sätta upp när vi löser det vanligt. Så de har blivit lagt in i utroende på exempel hur bra vänsterringen är. Så har vi att kanten alltid tar bort. Så att vi tar passen. Eller ta och spela, så att han inte spelar passen. Men du blir han med det, och när du säger att det kommer, så kan du ta det. Ja, sen så samma, plats mycket på det. Ja, så vet jag. Kör man till dig så står man upp lite grann här. Det kan man en variant, så länge till. Nu står vi i stängflytet, eller stängflytet i varje fall. Det blir lite annorlunda, men här är det sen en lag där som jag... När passen kommer här så går han fram, trycker och så backar han så att han ändå har anspelning kvar. Alltså mot ner på lösa det exempel. Men så vissa av våra spelare som är här, tycker inte om att stå där med en på tvåa. När de kör platsskifte, så då löser jag sig där nere och går ut på 10 meter. Då passar vi på kroppen. På kroppen. Gå igen på Vi går och stöter på kanten i gruppen. Kör in och till.
Dit is een welkomende tevreden uit de step op 3 in Lothar in Bronkburg. Vaarsteunen, dat is een heel annorlunda door step op 1 linjespeler. En Lothar springen Bronkburg. En liggen op fiskar en försöker snappa bollen istället. Vi har kollat i alla brevlistet att du går ut och tar bort högerhet. Kör med en till. Alla! Det har fungerat efter bara första gången där man när man får en linjespelare som plötsligt ska vara flera meter här ute. Som inte brukar vara så bra. Då var det bra. Kör en till. Fortsätt en till. Ja, men jag har nämnt att vi sa att vi har mycket tidigare. Men det som har hänt på slutet att när de löser den och tar linjespelaren helt enkelt och självförtroendet sitter längre i hålet där. Och är det så att han är kvar ute så växlar han kanten så att de är någon fly i spelet. Fortsätt nu upp ner och leta antingen här eller på kantspelaren. Då ger du lite tydligare ut. Men man tvingar dem ena upp och göra något annorlunda, inte till vanliga västern som har. Så har vi gått på de vanligaste grejerna som de kör hela tiden med utgångarna. Och ibland fungerar det bra, ibland fungerar det inte. Och den bara fungerar det andra. Men många lagar har fungerat bra. Det var en listning lite om vi spelar 6-0 i landslaget och går bra i natten. En sån där frågor får ni gärna ta. Ja, det var glasklart. Tack för mig.